gjorde min prästutbildning på början på 70-talet. Då hade det kommit någonting nytt som hette videokamera. Så vi skulle agera inför den dop och vigsel och gudstjänsten. Och det var så oerhört plågsamt, kommer jag ihåg. Man var så nervös. Och det var så främmande. Men nu har det här kommit tillbaka igen. Och det känns riktigt bra faktiskt. Roligt är det. Och allt det här beror ju på pandemin då, som drar fram. Vårt arbete har ju förändrats väldigt mycket. Det har ju blivit många timmar. När inte folk kan komma till kyrkorna på det sättet så kommer vi hem till folks vardagsrum via Facebook och YouTube. Vi har fått jättemycket positiv respons från församlingsboende. Mycket kommentarer på Facebook och många visningar på våra filmer vi lägger ut. I början när vi filmade började filma lördagsbönen så var det lite ovant och lite obekvämt och så, men det har blivit bättre och bättre med tiden. Över förväntan roligt att stå och filma bakom, alltså vara bakom kameran. Det har varit jätteroligt att göra massa klipp som Magnus kan klippa in och så, det har varit jätteroligt. Lite avkopplande också från att sitta bakom en dator hela dagen. Jo, alltså vi har kommit igång med filmandet på högt tempo och på rätt så kort tid. Väldigt intressant, väldigt spännande att vara med om detta. Som till en början tog sina första trevande steg och som nu känns som en del av en normal arbetsvecka. Att vi spelar in andakter och mer än så. Har vi lördagsbön, Förkärna kyrka, 13:e, 6:e, CND, tagning 1. Responsen är ju överväldigande. Alltså det, nu vet man ju förstås inte hur många som ser allting från början till slut. Men man kan ju ändå se på siffrorna att det är väldigt många som ser det. Och det är, jag är så överraskad. Det handlar om tusentals människor. Det trodde jag faktiskt inte när vi satt igång med det här att det är så pass mycket. Jag tror att det är bra, det är ett bra sätt och ett nytt grepp att försöka nå ut till människor. Nu är bara frågan vad händer sen efter det här. Är det här framtiden att kyrkan kommer att vara tom eller blir det både och? Jag vet inte.